Vi är i Skåne på börjarjakt. Häng med. Varm slanggurka är inte jättekul. Och det kallar vi passiv aggressivitet. Så neutral men lite stökigare än vad vi är vana vid ändå redan. Jag uppskattar den här kanten här. Riktigt trevlig krisp. Proffs. Ja, som sagt, äntligen i Skåne. Vi har en hyrbil och vi ska bränna runt här i området och testa alla favoriter som ni har tipsat om och som vi har testat förut. Det ska bli lite av varje. Vi har hört att det finns väldigt mycket bra burgare här, så vi är peppade. Let's go! Let's go! Let's go! Woop, woop. Och nu är vi i Eslöv för att käka på Andy's Burgers. Som Stefan har testat tidigare och var jättenöjd. Så vi är supertaggade på att liksom ha det som första anhalt på turnén. Jag har en superklassisk cheeseburgare. Vad är det? Ost, dubbelt kött, silverlök, pickles, senap ketchup. Andy's original, enligt ägaren en av storsäljarna. Med bacon och parmesanmajo och stekt lök. Och det ser ut som faktiskt vanlig gurka. Plus tomat och sallad, men det är... Och det som är special med Andy's är att man får alltså välja själv om man ska ha 100 gram eller 200 gram kött. Det är samma pris. Så, ja. Det är jättelustigt men jätteroligt. Men... Ja, precis. Lite båda. Ja. Men den ser fin ut, måste jag säga. Den är varm, den är bra, brödet fint uppvärmt. Den är ganska snygg tycker jag. Liksom lite estetiskt med ketchupen där. Den här är ju rejäl, den är ju stor som mitt huvud liksom. Då kör vi. Vi kör. God, bra grundsmaker tycker jag. Men den är för senapstung. Det bränner liksom. Eller om det är för mycket svartpeppar, jag vet inte. Men den är inte helt balanserad. Men jättegott kött och jättegott bröd. Gurka var någon form av slanggurka. Alltså lite sötpicklad. Majon sticker ut ganska mycket. Det är mycket sältad. Den var faktiskt väldigt god. Men både parmesan och bacon innebär att det blir ganska sält. Om jag ska hitta någonting negativt så är det att den är lite spretig. Det är ganska mycket olika saker i bara den här lilla liksom. Det är bra lager av alla saker och sånt. Alltså det är väldigt välgjort, omsorgsfullt liksom. Jag är överlag väldigt nöjd. Det är en väldigt bra start på dagen. Den kunde ha poppat med på något sätt. Kanske konstigt att se dem en cheeseburgare, men... Men jag tror att vi har 2 helt olika burgare nu. Är du redo? Just. Din är jättemaffig. Ja, precis. Mycket maffigare min. Ja. Nu får jag skälken av salladen här. Nice. Jag hade hellre haft en traditionell pickle, mer en Västeråsgurka som är picklad än en slanggurka. Men jag tycker att den blir lite för ingenting. Varm slanggurka är inte jättekul och den är ganska uppvärmd nu av allting. Den här smakar väldigt mycket senap och väldigt mycket peppar. Den här är mindre peppar på, så jag tror att de har haft ett ojämnt lager. Ja. Pompa. Vanlig god pompa. Det var jättetunn. Jag testade deras sötpotatis och den är verkligen som shoestrings. Jag tänkte ju säga det, äntligen lite shoestring sötpotatisfries. Överlag jättenöjd ändå, väldigt prisvärt. Ja, superbra. Då jakten går vidare i Skåne. Ett stort tack till Väddö Gårdsmejeri som sponsrar det här avsnittet. Den enda burgarosten som faktiskt smakar ost på riktigt, helt enkelt för att det är riktig ost. Förutom lite smältsalter för att säkerställa att slutresultatet blir mjukt och krämigt, så är det bara bra svensktillverkad cheddarost i grunden. Njut den som klassisk cheddar, lagrad cheddar, med chili och jalapeno eller med tryffel. Och glöm inte att du nu kan matcha ost med Väddös färdiga ostsåser. Samma fantastiska smaker, men som fyller silkeslen sås. Doppa, dippa eller bara häll på allt som passar med ost. Och njut. Nu tillbaka till avsnittet.
Jag lägger all press på dig nu, Celine. Var är vi någonstans? Kävlinge. Du hade problem med att uttala. Kävlinge. Vi visste inte hur man uttalade, så vi frågade personalen och de sa Kävlinge. Kävlinge. Ja. Så att vi chansar på det. Ja, vi är på grillstationen. Japp. Och vi har fått in lite burgare. Jajamän. Ja, vad har du, Celine? Jag har en original. Precis. Så att salladsblad, hamburgardressing, tomat, dubbelost. Yes. Dubbel eller inte, sa du? 200 gram kött också. Och jag har en onion burger. Picklad lök, vi har friterad lök och vi har rostad lök, Och sen har vi lökringar. Det är en riktig lökbomb. Det är riktigt fin ut. Rejäl. Ja, din ser ju lite... Ja. Den är riktigt, den har så här tyngd i sig. Ja. Trevligt. Men din ser ju lite... I och med att du har lökringarna och sånt så blir den lite... Min är lite platt. Men vi... Trevlig. Ja. Det är så här profile pick burgare. Lite kallt salladsblad. Ja, men vi kör. Den är lite försiktig i smakerna, men det jag gillar med den är att alla ingredienser är jämnt liksom utplacerade. Man får med sig allt i varje tugga. Det är superbra liksom. Ganska trevlig krisp från både den rostade löken och lökringarna. Väldigt lökig såklart, men på ett bra sätt. Schysst stekigt också. Jag hade önskat lite mer salt och peppar på det, tror jag. Men bra textur och sånt. Jag smakar din också. Ja, men jag vill jättegärna. Jag tror den där är lite vassare än den jag har. Jag tror att min är ännu mer försiktig. Ser man den här lilla tomatskivan där också. Men din smakar ju väldigt mycket lökring och rostad lök. Alltså och picklad lök. Lök. Du har ju till och med 4 sorters lök. För du har ju picklad rödlök och vanlig. Det är sant. För det ingick i alla burgare nu, kom jag på. Jag uppskattar den här kanten här. Riktigt trevlig krisp. Ja, alltså det är schysst. Ja, det här är... Jag är nöjd. Enkel meny, prisvärt, schyssta stora burgare liksom. Ja. Bra friterade pommes. Pommes. Ja, vad fan, nej. Ja, pommeskrydda också ju. Ja, men jag hade velat ha mer pommeskrydda. Mitt eviga problem. Ja. Nej, vi säger så tror jag. Vi är nöjda, vi drar vidare till nästa ställe. Det lyser en liten räckgrej. En röd cirkel där nere i hörnet. Vart är vi någonstans? Vi är i Hörby, mer eller närmare bestämt Rebel Burgers. Yes. Och gud vad vi har fått många tips om det här stället. Vi säger det ofta, men det är en av de här topp 10 ställena vi fått mest tips om. Ja, men så utan nu, tvekan. Nu är det dags. Nu är det dags. Vi är äntligen här. Jag vet inte vad jag har beställt längre, jag minns inte. Det där var ju en Rebel Smash. Just det. Så Syltad rödlök, som jag tror är picklad rödlök. Ost, det var dubbel cheddar och pepper jackost. Vad var det för sås? Det kommer jag inte ihåg. Tryffel. Jag tror att det där är en meny om du... Han ska ta upp den här. Nej, det var inte tryffel. Var det inte det? Nej. Låt mig titta i menyn. Få med allt det här nu. This is gold, Jerry. This is comedy gold. Farfar Linus ska bläddra här. Och farmor Celine ska komma ihåg vad hon har beställt. Köttet är stekt i senap, syltad rödlök, pickles, dubbel cheddarost och pepper jack cheese, karamelliserad lök, färsk chili, rebel mayo och en touch of black garlic. Och du kommer inte ihåg det här? Nej, för helvete. Vad hade Hur du då? kunde du? Jag hade en cheeseburgare. Senap, ketchup, silverlök. Jag tror det var allting. Och pickles. Hur kunde jag komma ihåg det? Jag äter din pommes. Ja, men jag tänker vi hugger in. Skål, nu är vi framför kameran också. Får vi en liten skål. Proffs. En sås på glasögonen. Det var mest att liksom allt var i en klump och den var jättetrådig. Jag försöker det en gång till.
ska ha jättemycket grejer på sig som ni märkte när jag läste upp där. Den smakar ingenting av det. Min är också lite försiktig. Ja, den här var jättesvår och... Åh herregud. Är det löken som är? Ja, men löken är jättetrådig som sagt. Jättesvår att bita igenom. Så att jag får ju all lök på en samma gång. Så att den picklade rödlöken är min nemesis som den längdskivade gurkan är din. Den är också väldigt mjuk den här cheeseburgaren. Alltså det är väldigt tunt skurna pickles, det är tunt skuren lök. Och vi gillar gärna att få lite krisp och så. Annars så är liksom brödet ganska fluffigt, lite mastigt kanske. Men det är inte torrt eller så. För jag hade ju 2 stycken 100 grams puckar. De är ganska trevliga, liksom bra yta, finstekta. Ja, det var att du sa det. Jag är 150, men jag tycker den fungerar också faktiskt. Men ska vi försöka byta? Jag tror jag har dragit ut den nästa löken, så det ska nog inte vara lika mycket kaos. Jag saknar också, alltså den är inte perfekt balanserad den här cheeseburgaren. Jag tycker det är lite mycket liksom sält i den. Och lite mycket senap också kanske. Men vad trevligt det här ser ut. En hund har varit här och bara... Du kan vända på den. Ja, men som Linus säger, den här är väldigt senapstung. Jag sa ju det! Du förstår vad jag menar? Ja. Jag förstår, jag känner och jag upplever det. Alltså den är ganska försiktig i smakerna. Ja. Men den är lite trevlig. Det är lite hetta där som kommer. Men jag tror att jag fick nog ingen chili. Trots att jag liksom tog 2-3 tuggor så fick jag inte det. Men om du lyckades snåpa en. Jag tror det behövs i den här. Ja. Jag tror den skulle smaka mer än man gjorde. Men chilin var riktigt så här. Ja, den var bra idag så att säga. Det var en bra dagsform på den. Jag föredrar ju dubbelpucken över 150 grams pucken. Jag tycker att det blir lite bättre ratios. Det blir lite... De 50 grammen gör skillnad liksom. Och mängden ost och sådär gör att den blir krämigare. Jag skulle säga att det här är en godkänd burgare. Ja, det är det. Men det är lite balans-issues på båda burgarna här. Goda pommes. Ja, det är det. Ska jag ta en till? Ja, den är helt okej liksom. Ja. Pluspeng för den här lilla söta skålen man fick här. Om man vill hälla ketchup eller... Vad ska vi hälla i den? Senap. Senap. Det står handsprit här på bordet om du vill ha. Let's go. Party time. Nej, men vi är ganska nöjda här. Jag är nöjda. Det är en helt godkänd burgare. Vi säger så. Vi och säger så så. rullar vi vidare i Skåne. Snuggles. Finns i stjärnornas land. Show me the burger. Unzips. Vad gör man i Hässleholm? Frågar ni er. Äter burgare säger vi. Vi är på Biggies. Ja, Biggies ute i utkanten av Hässle. Hässlebässle. Ja, Biggie Burgers. Ja. Och satan vad fint det ser ut alltså. Alltså, imponerande stekyta. Måste jag säga. Fan vad kul. Ja, de öppnade i år. Jag har fått en del tips om dem. Jag tänkte om man passar på när man är i närheten. Ja, precis. Jag har inte varit i Mörd-trakterna sedan jag klättrade i 20 kull för 10 år sedan. Ja, där ser man. Och det är ju lite semi-industriområde här jämte oss också, så du är glad. Du brukar ju säga att burgare blir bättre om man äter i närheten av ett industriområde. Det är typ en avdankad tivoli-clown där uppe. Det är helt bisarrt. Filma! Jag har det redan på film, Toby. Klipp in en sån. Låt mig post. Anyway, ser riktigt fint ut. Chiliburgare, Red Hot Chili Burger med chiligrejer, pepperjackost, någon chilidressing. Så schysst ut. Yes, och jag har en klassisk cheeseburgare, en dubbel sådan, med vad allt det innebär. Ser också riktigt schysst ut. Jag är sugen nu alltså. Ska vi? Det ska vi.
Dun, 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 Väldigt mycket att tugga. dun. Hur mår din? 3 timmar senare. Den här var ganska schysst. Det är verkligen som du säger, det är mycket att tugga liksom. Ja. Jag ska inte säga att det är jättekompakt, men det är så stor burgare bara. Ja, jag kan hålla med. Alltså det är jättebra stekyta. Mycket smak. Min är, absolut. den är het. Det är jättebra. Jag gillar en spicy burgare om det ska vara det. Någonting jag känner med den här cheeseburgaren är att den smakar inte så mycket senap eller ketchup. Och det är ju liksom en ganska viktig del av en cheeseburgare. Den här smakar mest kött, majonnäs och lök typ. Och det är lite tråkigt. Det saknas någonting och picklesen skiner inte riktigt igenom heller. Den är lite mer åt det sötare hållet. Annars, alltså jag diggar köttet och jag gillar street food-känslan. För det är hängmörat kött på den här. Nu vet jag inte exakt hur mycket det är. Det får vi ta reda på efter vi har käkat upp. Men det är bra smak på det. Ja, det är det. Men mitt försvinner lite grann bland de andra ingredienserna. Särskilt den picklade rödlöken som liksom har mycket syra. Det är gott. Och säg som att du testar den här och se om köttet skiner mer. Ska jag göra det åt det också? Nej, jag gör det själv. Jag är vanan innan. Och det kallar vi passiv aggressivitet. Nej, det gör vi. Nej. Jo. Den gillar jag. Jag gillar den här. Vad händer? Vad trevligt att vara med lite etta alltså. Till det här, det är ganska... Det skär igenom bra. För att den här... Jag förstår precis vad Linus säger om att det smakar mycket majo. Liksom mycket fett från majon. Den är ganska flottig den här. Och den där är bättre balanserad tycker jag. Håller du med? Men det är schysst. Det är garant. Briochebrödet funkar fint i sammanhanget. Alltså, sammanfattningsvis för mig, vilken rolig överraskning det här var. Kom ut här till den här lilla containern, kiosken om man ska kalla det. Det är något övergivet tivoli här. Eller övergivet, gammalt. Och så får man schyssta burgare. Det är det här det handlar om. Men vad är det med Skåne och slanggurka? Why? Västeråsgurka, please. Tack. Vi har tagit oss till regniga Ängelholm och parkerade bilen, hittade en Helsingburger runt hörnet på väg till Rost. Så vi passade på för att recensionen är ju 3 år gammal, så varför inte? Jag tog en ostburger tror jag den hette. Schysst ut. Se om den funkar också. Alltså den var god. Jag tycker den var schysst. Bra köttsmak, bra uppvärmt bröd. Osten är schysst smält. Det är något som är lite kallt. Det är salladsbladet som är lite kallt. Men överlag så här schyssta smaker tycker jag. Pickelsen var väldigt dillig. Men kanske lite för söt. Jag är lite besviken över att de inte har en vitlöksburgare på menyn som heter Van Helsingburger. Men annars är jag ganska nöjd. Nu drar vi till Rost. Det är på Rost. Och du har varit här tidigare. Jag har inte varit här tidigare. Skånes bästa burgare. Jag vet inte, många av er där ute säger det. Burgarna ser ju, om man ska vara lite elak så ser de lite 2015 ut. För att de är väldigt sådär, det här var bara 2 gånger 90 gram. Men de ser väldigt maffiga ut och det är väldigt överdådiga. Och det är... Menyerna hade så här, typ varje burgare hade så här 8 grejer på sig. Det var gorgonzola och Stick of Doom. Nej, men så här starka smaker och spretiga. Du hade till och med jordnötssmör på det. Nu tar vi fram fusklappen här. Ja. Så jag beställde en Cowboys from Hell. Just det. Som är chili mayo, bacon, pepper jack cheese, silverlök, picklad rödlök, jalapeno och jordnötssmör. En av de lite lugnare burgarna. Ja. Du tog ju den lugnaste burgaren av alla. Jag tog den ofarliga burgaren. Chili mayo, cheddar, bacon, friterad lök,
dillpicklad saltgurka. Lite udda kombinationer. Cerebrolök och senap. Så neutral men lite stökigare än vad vi är vana vid ändå redan. Ja men jag är väl redo. Så redo som jag kan bli tror jag. Ja absolut. Jag har sagt det här förut men jag vet inte om jag kan öppna min käft så här mycket alltså. Nej. Skål. Jag är lite impad faktiskt. Smörja smakar supersaftigt kött. Sen är det ju lite mycket av allt ska jag väl kanske inte säga. Men det var mycket bättre än vad jag förväntade mig. Köttet är ju jättemört. Förra gången jag var här så var det ju för mört. En del av början rasade ihop lite som köttfärssås. Just det. Men konsistensmässigt så är den också väldigt mjuk. Trots att jag har picklad rödlök och jalapenos. Det är jalapenos som är det enda som har något form av krisp för mig. Jag köper det för att det är väldigt små bitar av saker. Väldigt tunt skuren lök. Pickesen var lite generösa. Var det de du sa du hade? Jalapenos hade jag. Jalapenos hade det. Känner du redo att göra ett byte snart? Jag skulle ta en tugga till. Då väntar jag. Äter lite bacon. Det är väldigt goda smaker. Jag måste säga att jag tycker det. Om man tänker köttet, det här lite smörja brödet. Det har absolut strukturproblem och texturproblem. Ja. Pommesen är... Just det. Jag hade velat haft dem lite mer friterade. Ja. Black garlic dip. Och vanliga crispy fries. Men som sagt, jag tycker att de skulle friterats längre för att vara riktiga crispy fries. Nu är de lite mushy fries. Alltså jag kommer väl sammanfatta det här som precis som förra gången. Att det är fortfarande ett texturproblem. Och köttet behöver... Alltså det är nästan förlöst. Det är på gränsen till förlöst fortfarande. Det är lite pricey, men det är ett trevligt ställe också. Mitt i Ängelholm. Så att... Alltså de har ju en egen stil och de har ju liksom, de försöker göra någonting. De försöker göra någonting annorlunda. Och delvis så lyckas de ganska bra. Ja, men det är väl så vi sammanfattar det. Men det så är vi klara med roadtrip-delen av det här avsnittet. Vi kommer besöka Lund. Det kommer ni få se i nästa avsnitt. Men det har varit en ganska kul dag ändå. Ja, alltså det är ju roligt att kunna göra den här grejen att vi hyr en bil och bara drar runt och testa burgare. Så att kom gärna med tips om ställen där vi kan göra den här typen av resor. Eller ge tips om ställen så att vi kan testa fler ställen på samma ställe. Så att vi inte missar någonting när vi äntligen är på plats. För det är ju en poäng. Vi säger ju alltid så här, vilken stad ska vi besöka härnäst? Kom med ett tips på liksom, åk hit och hit så plockar ni 3 stycken fantastiska grejer. Får vi käka bra burgare, ni får bra underhållning. Alla vinner. Så följ, likea, subscriba, tryck på klockan, hör av er så ses vi i nästa avsnitt.